Välkomna till vlogg nummer 5. Och det är faktiskt söndag idag. Jag tog med er ut på golfbanan här, Los Naranjos. Vi är med och sponsrar hela banan. Så vi har en golftävling varje år här. Vi har lite signs runt omkring. Vi ska stripa golfbilarna. Vi har hela rondellen med våra billboards. Så vi har haft nu 3 år långt samarbete med Los Naranjos. Och det är ju en av de mest svenska klubbarna i dalen. Så alla, inte alla, men majoriteten medlemmar är svenskar. Och när du kommer hit så känns det nästan som att det är i Sverige. Och jag väntar på min partner Josef nu, som är på väg hit snart. Han skulle varit här 5 minuter sedan, men han är lite sen emellanåt. Men det är okej. Nu ska vi börja slå lite på ranchen och sen ska vi på banan. Och sen ska vi kolla på lite... Vi ska åka förbi den villan som jag köpte, som vi såg i något avsnitt för en stund sedan. Han precis hade börjat städa undan, eller riva garderober och dörrar och den här biten. Så nu har de egentligen, ja, ni får se sen. Nu har de kommit lite längre. Så jag vill gärna visa er det. Som inte har varit på Los Naranjos, så är det här första tee. Och normalt sett är det magnifik La Concha vy, fast det är lite molnigt idag. Och det var faktiskt åska tidigare, men vädret stoppar ingen sandgolfare, som Josef brukar säga. Kolla nu när han sumpade. Bäst handicap börjar, va? Ja, så jag kanske ska börja. Ja, vad bettar vi då förresten? Vi börjar det. Jag har ett slag upp på dig på alla hål. Vi spelar om 10 euro per hål. Och ligger man lika i hålen, ja, så går pengen vidare. Eller ska vi säga att man inte får någonting då? Jo, den går vidare. Okej. Okay. Okay. Han är inte rädd om sitt liv. Han vet hur du slår, Josef. Perfekt ju. Ja, inte en chans. Comments? Lite sned. Nej, jag kan inte spela på den, vi får se. Den ligger för fan på håll 2. Det där är lugnt att spela inifrån. Såja! Gracias. 86 meter uppför. Jag låg exakt här sist också. Och då tog jag min sandwich och då kom jag fan inte upp alltså. Så nu tar vi... Lite motvind också. Paulina, det viktigaste att filma är att han slog driver. Jag slog en trätrea. Och jag är fortfarande en klubba längre än han. Vad tyst du blev. Nej, men vad ska jag säga? Det är så här, vissa har ju liksom ett liv och andra saker att tänka på. Fan, imponerande, Chris. Det är ju de slagen man borde vara bra på eftersom man ligger ofta här. Lite i kanten. 130 meter till flagg. Järn 8. Kör vi. Här är slagen som man bör vara ganska bra på, för här ligger jag oftast. Fan vad jag vill se den här på riktigt nära flagg nu alltså. Okej, partner. Kan det bli bättre än så? Nu är vi på vårat Norma Frank-hål, par 3. Hål 4 på Los Naranjos-banan.
Och som jag nämnde tidigare, vi är ju med och sponsrar hela banan. Vi har liksom olika event, så vi är med på golfbuggies, vi har golfturneringar och vi framförallt spelar väldigt här mycket. Väldigt många svenskar och väldigt bra kunder för oss. Många som har villor runt omkring golfbanan. Så det är ett bra ställe att socialisera på. Och det känns verkligen som en... Ja, det är svenska hemmabanan i Golfdalen och Vandrusea liksom. Så vi är jättestolta över att få vara med här och samarbeta. Och är ni någonsin här så ska ni verkligen prova banan. Så ja. Vilken stjärna du är. Va? Den här putten köpte jag när jag började min riktiga golfkarriär här för 3 månader sedan typ. Nu ska ni få se vad den går för. Ligger på 2, puttar för par. Chris Hörman, 4:e hålet. Jag visste att den skulle gå höger. Men vad ska vi prata om nu då? Oj. Du kör som en bilkyl. Nu kör vi terränggolf. Nej, men det är så här. När man har en snabb golfbil, vet du, då... Och ingen GPS. Börjar vi på 2:a 9. Jag leder ganska kraftigt efter första. Nej, det är faktiskt lika efter 4 hål. Då går vi på 2:a 9 då. För att vi kör tillbaka Paulina. Exakt. Så nu börjar vi på 2:a 9 istället. Nu börjar golfen på riktigt. Ja. Då börjar man med en halv. Ja. Ska vi se hur det går för Josef nu då. Hasta luego. Taktiskt att filma på utslaget. Så man blir lite psykad. Fast det är jobbet så... Det går inte, liksom inte skylla på, om man säger så. För övrigt så ligger Sörman nu 1 över sitt handicap. Vilket då är efter, hur många hål har vi kört? Par 4 har vi inte skrivit in. 7 hål, 8 över par. Josef ligger 10 över par. Det gör jag fan inte. Det gör du ju. Ja. Men han har skönheten med sig. Det spelar inte så stor roll. Ja, Chris, nu ska Chris ge mig ett nytt bett här. Vågar du betta 60 luncher eller ingen mot birdie? Mot birdie? Ja, jag sätter den nu alltså. Absolut. Missar jag den så är vi helt given. Sätter jag den så är vi 60. Vi gör så här istället. Sätter du den så bjuder du på lunch hela 2022. Nej, alla... det är för fan mitt i 2021. Hela 2021 ut, det är typ 60 luncher. Ja, men jag sätter den här nu. Annars är vi square. Okej, sjukaste bettet jag har hört i hela mitt liv. Vad gör du, Sörman? Ja, men jag... linjen. Inte en chans. Ja, då var vi klara. Rundan gick ju, var en speciell runda kan man säga. Gick först 5 hål, sen var vi tvungna att vända, sen gick vi ut på 2:a 9, började starkt första 4 hålen och sen gick lite sämre. Sen kom en ett hinder på vägen, så vi fick hoppa över några hål och så avslutade vi med ett riktigt tungt bett som avslutade i att ja, vi blev på square helt enkelt. Så den tråkigaste, möjligaste utvägen på det. Men nu väntar vi på att Paulina ska komma tillbaka. Så ska vi åka till en villa som ni har sett för ett litet tag sedan. Som vi har kommit lite längre på. Jag vill gärna visa den idag. Snart kommer hon och då kör vi. Nu är Paulina på plats. Nu ska vi dra och kolla på huset som... Fan, ska jag lägga i backen i det här då? Vi ska dra och kolla på villan som jag har köpt tillsammans med bolaget. Och den ligger ganska nära Los Aranjos, så vi tar golfbilen dit. Nu är det ju bara egentligen skalet kvar liksom. Skal och lite nytt fundament har vi behövt lägga för vi ska ha lite bättre struktur på inneväggar. Vi ska ha en trappa här ju som ska hänga från väggen. Och sen har vi tagit bort lite inneväggar som de är inte bärande, men de håller fortfarande upp strukturen. Det är därför vi behöver alla de här stödpelarna just nu. Men nu är allting helt öppet. Här har de tagit bort en bärande balk nu faktiskt för att byta ut den. Så här är det jätteuppstyltat. Och det är det här de gör nu på dagarna. De byter ut balk för balk. Där det behövs då, för vi ska öppna upp lite ytor. Och det behövs förlänga dem, vi måste köpa längre. Så det är ganska tufft jobb. Och väldigt kostsamt också för den delen. Men viktigt för att få till de här öppna ytorna som du vill ha. Med tanke på att det är ett gammalt hus, det är över 40 år gammalt nästan. 35, nej 80, 85 var det byggt samma år som jag är född. Så 36 år gammalt då. Den här väggen ni ser här nu, som är original, den kommer helt tas bort. Och kommer då flyttas ut till väggen utanför egentligen. Så att vi tjänar lite mer yta på vardagsrummet. Så här kommer bli vardagsrum.
Den här väggen kommer inte finnas. Det här kommer vi bygga för. Det här kommer vi bygga för. Det här kommer bli tv-vägg. Det här fönstret kommer vara kvar. Det här fönstret kommer vara kvar. Och här ska det bli en tropisk, ja, tropiskt garden. Ingen utsikt att ta hänsyn till. Så istället ska vi, jag tror jag sa det sist också, det ska bli en Bali villa inspiration. Så det ska vara väldigt mycket växter, väldigt liksom igenväxt egentligen med tropiska växter. Så att istället du ute på gatan när du kommer in ska det kännas som att du kommer in i en liksom oas. Så här om ni minns, här blir poolen. Så den kommer vara centrerad på tomten. Hela den här delen, där ni ser containern nu. Allt det här kommer också bli klinker. Det kommer mest troligtvis inte vara någon gräsmatta överhuvudtaget. Så där borta kommer det ut. Här kommer pergola över och byggs in med olivträdet. Vi ska behålla det. Vi ska bara klippa det lite snyggare. Här blir det ett utekök längs hela vägen. Det kommer att vara en tv. Så det kommer vara lite så här vardagsrum in and out känsla just här. Allt här ni ser kommer vara helt täckt med växter. Så vi ska lägga in lite bilder så får ni en känsla. Ni minns sist att vi var inne och kollade spat. Det har inte förändrats någonting här. Så här är egentligen spat. Det vi ser. Det kommer vara ett badkar. Ingången till spat kommer vara här. Det mest troligt vi ska göra som det lutar åt just nu är att vi kommer bygga in den här väggen lite. För att göra lite hyllplan och ingröpningar för liksom handdukar, ljus, dekorationsgrejer och även lite krokar för morgonrockar och så vidare. Vi tänkte initialt ha en stor bastu hela vägen här. Men vi har den här pelan som blir tuff att flytta på med tanke på att det är också plats för bilen här ovanför. Så det kommer faktiskt bli nu ett glas här. Så det här blir bastun och den här ytan blir istället dubbelduschen. Och så gymmet kommer här ute då. Så här ser ni också att de har lagt fundament. Där de då kommer bygga pelare. Förlänga lite och här blir utomhus slash inomhusgym. Det kommer vara lite skjutglaspartier och så vidare. Här vid ska vi se det. Vi har inte bestämt än om vi ska göra det här. För tydligen är det väldigt kostsamt men vi får räkna på det. Den här delen. Nu kommer en bild på tanken vi ska göra här. Så skriv gärna någonting om ni gillar den här tanken. För då gör vi det i sådana fall. Så det är ju, hur långt in är vi i renoveringen? Vi kanske är 1,5-2 månader in. Och det är ju minst 8 kvar skulle jag vilja säga. Vi hoppas på att det är klart till nyår. Så det ska bli riktigt kul här. Vi är skittaggade. Och då är det söndag så jag menar det var en perfekt att åka hit. Lugn och ro, inga byggare. Inget liksom dunkande och bankande. Ja. Det var allt för den här gången. Ska vi dra och käka någonting på några rangos eller? Det var ju 3 minuter härifrån. Nu är vi lite längre ner på gatan här. Här ser ni en jättestor renovering som de håller på att göra just nu. Det är ett 4-våningshus. Den här villan precis bredvid har vi faktiskt till försäljning. Eller vi fick precis in den bara några dagar sedan. Den ligger inte på marknaden. Så är det någon som är sugen på att ligga nära mitt hem exempelvis. Eller göra en bra investering så har vi en där. Så måste du renovera för en del pengar också. Då. Jag får ett väldigt fint hus på ett väldigt centralt läge. Då var vi tillbaka på golfbanan. Paulina ska faktiskt hem och käka tacos. Vilket jag blev lite avundsjuk på. Och jag tänkte då glida upp i restaurangen här. Och ta en svenska köttbullar och servera dem här. Så det blir det idag. Hoppas att ni gillade avsnittet. Det blev en söndag idag om man säger så. Det blev lite mer relax dag än jobb. Jag vill ändå visa er villan och ni fick se min och Josefs sving. Hoppas ni tyckte de var bra. Jag fick lite tips idag också. Men med det så avslutar vi bloggen. Gillar ni den så återigen likea, kommentera gärna och följ oss om ni tycker det är kul. Vi kommer fortsätta. Vi har skitkul när vi gör det här. Så ta hand om er. Vi hörs snart igen. Tjena tjena.